Är ni redo? Ja! Då kör vi. 3, 2, 1, kör! Kom och sätt er. Ska vi kika på hur det blir? Kan man kolla på en gång? Ja, jag tror att vi behöver. Vi ska se här. Vi tittar på den. Det är Malou, vår studieman. Det är så här. Det är ingen av oss som klarar att hantera det här lika bra som ni gör, tjejer. Titta, där är den ju. Ja, men helt okej, va? Ja, jättenuktig. Kolla där. Vad gör vi? Du körde ett smart trick, Jenny. Ställa sig bakom någon. Det var bra. Nej, det här var ju riktigt kul. Roligt. Hörrni, varmt jättebra. Välkomna. Tack så mycket. Tvillingar, enäggsfillingar till och med. Ja. Vem är Isa, vem är L? Jag är L. Och jag är Isa. L, Isa. Åh, välkomna hit. Tack så mycket. För den frågan får ni faktiskt till och med av släktingar, eller hur? Ja, ibland. Ja, vad säger ni då? Ja, vi... Finns det något knep, liksom? Ja, fast det är inte jätteenkelt. Det är ganska svårt liksom. Jag har lite bredare ansikte och Isa lite smalare. Och sen så brukar jag ha, eller jag har lite röd prick här och sen en lite blåare blåådra. Jaha, det... ja men det var ganska bra. Ja. Jag tycker ändå inte att jag ser att ni är lika, men så himla lika. Jag tycker att man ser att ni är olika. Nej, vi tycker också att vi är ganska olika. Ja, men jag förstår det. Men ni är ju framförallt superstora stjärnor inom någonting som heter Musical.ly. Mm. Ja. Vad är det för någonting? Det är en väldigt kreativ app. Och där kan du göra liksom lite allt möjligt. Du kan sjunga, dansa, spela fotboll. Ja, men det vi gör är att vi dansar typ så här, synkroniserad dans och till olika låtar. Ja. Ungefär som vi försökte göra nu tillsammans. Ja, det är inte så synkroniserat dock. Men det är inte jättelänge sedan ni började hålla på med Musical.ly. Hur länge sedan är det? Vi började för cirka 1,5 år sedan. Men då började vi med ett konto och som vi gjorde liksom Musical.ly på. Ja, vi gjorde Musical.ly tillsammans på alltså, bådas konto. Så vi bestämde oss sen att skapa ett gemensamt konto. Ja. Men sen gick det jättebra, jättesnabbt, eller hur? För nu har ni ju över 3 miljoner följare på Musical.ly. Ja, det gick väldigt fort. Men ett bra tips är att man kan bli featured och man gör något så här väldigt kreativt och försöker göra något nytt. Men vad betyder det? Vad händer när man blir featured? Om man blir featured så kommer man upp på en global lista som alla i hela världen kan som se. Som har Musical.ly då. Ja. Så kan se ens video, likea den och göra, liksom, dela den och allting. Men vänta, man gör någonting superkreativt och då kommer man upp på den här, då blir man featured, då kommer man upp på listan och då kan ju hela världen följa en och då går det väldigt snabbt att få många följare. Ja. Men vad gjorde ni för att bli featured? I början var vi inte särskilt bra på Musical.ly, men vi hade hört talas om featured och då började vi liksom lägga mer tid eller så här, försöka göra dem bättre. Ja, vi startade ju med Musical.ly för att vi tyckte att det var så himla kul. Ja. Och så fortsatte vi liksom göra det efter vi tyckte det var kul och vi blev bara bättre och bättre helt enkelt. Och så blev vi featured en dag. Men ni vet inte vad det var som gjorde att ni blev featured? Ni hade inte liksom, finns det något trick för att man ska komma upp på den där? Det var något som vi hade sett några andra göra. Att man gjorde en dans. Och mitt i dansen så, här, så byter man plats. Så det är lite så här, man måste... Ni blev lite inspirerade där. Ja, jag ni byter plats. Aha, så att ni klipper liksom i själva musikvideon. Men det var ju extra roligt kanske då eftersom ni är tvillingar. Så ni bytte plats, men var det någon som såg det överhuvudtaget? Ja, så vi bytte ju bakgrund. Alltså inte plats fysiskt, utan jag miljö. Jag trodde det var ni två som bytte plats, inte att det var någon... Ah, jag förstår, jag är med. Men hörni tjejer, är ni alltid sams då? Att jobba så här kreativt som ni gör, det kan ju tära lite också. Ja, vi alltså väldigt ofta sams. Man lär sig väldigt mycket att samarbeta, för vi vet ju att vi måste få ihop koreografi nästan varje dag, för vi lägger upp en Musical.ly varje dag. Så det har till och med varit bra för er relation, kanske? Ja. Men det här med att vara superstars då, tycker ni om det? Det är jätteroligt, men vi själva tycker inte så här att vi är kända. Man märker det, men alltså inte jättemycket. Det börjar komma fram lite människor på stan. Men vi känner inte så här att vi liksom, vi känner oss som vanliga tjejer. Men bara att det är folk som vet vilka vi är, så de kollar och frågar om tar bilder och sånt. Men det tycker vi är jätteroligt. Ja, det tycker vi med. För det är ni som säkert kommer ta över våra jobb sen. Ja, det hoppas jag verkligen. Men alltså, hinner vi titta snabbt på våran Musical.ly som vi gjorde tillsammans? Den var ändå...
Den tyckte jag var roligt att vi fick vara med där. Vad tyckte ni? Ni var jag tror att vi måste lägga upp den här ifrån. Ja, det är så. Vi kan ni göra det, tjejer? Precis. Går och en liten titta på den bara. Ni var jätteduktiga. Ja. Det är ju väldigt svår dans. Ni är väldigt snälla också. Ni är lite för snälla. Tusen tack. Nej, vi får se då. Vi kanske får upp den om en liten stund så får vi kika på den då. Eller så kanske ni lägger upp den så blir vi featured till det. Och du och jag blir äntligen. Hörrni, stort tack för att ni ville komma hit. Tack för att vi fick komma. Vi ska prata om någonting annat. Ja.